är på väg till Malmö ju. Ja. För att fotografera två vackra kvinnor. Ska ta typ CV-bilder. CV, LinkedIn. Och sen kommer vi fortsätta hela dagen med massa saker faktiskt. Jag vill ha den halsduken. Och vi har till och med hunnit fika två gånger. Två gånger. Detta är min andra gång. Yeah. Så att jag är hur nöjd som helst. Jag med. Alltså, och den här, nu är det bara att jag fortsätter i samma tempo. För att det här kommer liksom bli en lång dag. Och det blir en händelse här, va? Coolt. Men där är ju vi. Där är vi. Här är en balkong. Jag älskar att jag trodde att det var en liten balkong. Och den är liksom större än våra hus tillsammans. Kör vi där. Nej, jag är jättekissnödig. Utsagen till toaletten. Och vi ser stilla på grund av signalfel. Vi har gjort det väldigt länge nu. Ja. Han skulle göra något på toaletten, kan jag. Kul att gå in där efter 8. Det till klädesbutik. Vet du, Falken klävs. Vi har manliga modell, har noll kläder. Ja, det är ju lite brådis nu skulle man kunna säga. Jävla jobbigt, hurra! Nu blir det vinter, nu blir det vinter som vi har önskat, hurra! Då tar vi kälkarna fram och vantarna på, och sen vi åker i backen, se hej vad det går. Det blir skitbra, det här blir skitbra. Ballerina, bananer, Celsius. Det är ändå något man kommer långt på. Det tycker jag. Mm. Så då har vi varit och handlat blommor. Yay! Och nu är det så att Lydia har hunnit för oss att vi... Har vi nämnt ens någonting om Lydia idag? Jag vet inte. Lydia har kommit till Sverige för en liten stund. Hon bor annars och jobbar mycket i Hongkong. Är modell. Och vi har fotat henne en gång, eller jag har fotat henne en gång innan, men jag sminkat henne en gång innan. Och det gick superbra. De bilderna kan vi ploppa in. Plopp.
vi typ hoppat lite. En timme ish, en och en halv. På de här, den här en och en halv timmen så har vi hunnit möta upp Lydia. Vi har, eller jag har hunnit sminka Lydia. För vi är på väg till, var är vi på väg? På Kloster. Oh, precis. Oh. Samtidigt, förlåt. Smukt att följa med läsk. Vi har lite tajt tidsschema. Alltså jag tror vi har precis en timme fotografering och två outfits. Så det känns tajt. Det känns tajt, men det kommer att lösa sig. Tanken nu är att vi ska få lite getter. Och Lydia i en fin bild här tillsammans. Har jag nycklarna? Ja, det hoppas jag. Nu kör vi med. Redo. Vi är done. Ska vi faktiskt åka och hämta en tårta? Inför plötningen i morgon. Så det ska bli spännande. Vi har inte sett tårtan än, så vi vet. Ingen av oss vet hur den ser ut. Var det inte över här? Första. Ja. Jag har fått en vägbeställning till var vi ska hämta tårtan. Hittar du tårtan? Nej. Men alltså det är någonstans på det här bostadsområdet. Du tror inte det är här då? På framsidan här? Ja men där på andra sidan. Hade jag rätt? Skäms lite. Ja, kolla, vi var vid huset. Vi var exakt vid huset. Ja. Nu ska vi ha tårta. Two hours later. Går det, Maja? Det går bra. vad ska du göra? Jag ska gå här i brädan nu för fan. Klockan är bara sent mitt i natten. Man får anpassa sig till tiden man har i livet. Kom då, ska vi köra det där. Jo, men visst. Lägg av. Vi har gjort så himla mycket. Mm. Vi har fotat tre personer. Yeah. Vi har förberett inför en jättestor grej imorgon. Mm. Så imorgon gäller det. Imorgon gäller det. Just nu skrattar vi åt allting. Yeah. Jag typ håller på att kissa på oss. Yeah. Så fort vi. Ja, gud ja. Det har ni nu märkt. Jag ska gå här i brädan nu för fan. Klockan är bara sent mitt i natten. Man får anpassa sig till tiden man har i livet. Ska vi säga då? Nu säger vi hej då. Hej då.